Varmt välkomna ska ni vara till Globen i Stockholm. SM-guldet i ishockey 2019 kan säkras ikväll. Ja, det är förutsättningarna för Frölunda när de kommer hit. Men då krävs en seger på borta isen för 13 850 personer som vill bära Djurgården till en match 7 på lördag. Roger, hur ska ni se till att säkra redan ikväll? Spela tycker jag som vi har gjort senaste tre matcherna. Att vi kan vara konsekventa och få ner farten på Djurgården och var snabba i vårt omställningsspel med pucken. Hur ser du på atmosfären och inramningen här? Jag säger som tidigare, det är helt okej, men ingenting slår Skandinavien. Tack så mycket. Kommer att stå upp under den här matchen? Det tror jag också. Djurgårdsfamiljen har ju laddat för det här, precis som Frölunda-familjen laddade för match nummer 5. Och när man är på plats här nu så kommer ingen att sitta ner och bara liksom låta andra driva, utan alla kommer att köra och försöka skapa energi ner på isen, det jag själv varit med om. Och det kan vara häftigt, men det kan också, om det hamnar i ett underläge, så kan det bli lite åt andra håll ibland. Linus Ölund, Tobias Björker, huvuddomare, linjemän, Henrik Pilblad, Jimmy Damén. Vi är redo för den sjätte SM-finalen i ishockey. Det är matchboll för gästerna i BIT från Göteborg. Okej, boys, då kör vi igång sexan. Jobba upp. Notera att Emil Bemström tar Jakob Josefssons plats som center i första formationen. Daniel Rodin med en första tackling. Vi har en avvaktande utvisning direkt. Vi har en avvaktande utvisning direkt som är verkställd i det där ögonblicket. Daniel Rodin åker ut efter 8 sekunder spel. 8 sekunder åker Rodin ut. Ja, förlorar täckningen klockrent. Bemström, Sigalet tar upp pucken. Vänsterkanten, Brodin. Jag följer pucken, ser inte smällen. Vi verkar nästan inte ha den här spännen för att gå så fort. Men det är såklart ett jättejobbigt läge. Alla vet hur det ser ut. Ja, de här siffrorna är ju tydligt vad det är. 9 mål på 20 försök för Frölunda i finalserien. Djurgården får testa direkt här. Måste ha ett bra PK. Och sen Adam Reideborn som kommer att på huvudet direkt från början. Gornley, Hjalmarsson, Rekshani, Lundqvist och arkitekten Ryan Lash. Här är Lash för Rekshani. Tillbaka för Lash. I backposition Gormley. Lash gör sådär, skjuter upp via Reideborn. Returen. Garrison ska komma åt pucken. Djurgårds publiken vill ha en utvisning. Får inte det med sig den gången. Gormley kan inte hålla kvar den på rätt sida. Blålinjen, Hjalmarsson får starta upp. Aktiva klubbar i Djurgården då. En liten tajtare box. Och här kommer ett friläge för Djurgården för Sebastian Strandberg. I boxspel och Klara Gustafsson. Oj. Sebastian Strandberg helt ensam mot Johan Gustafsson. Oop. Här kommer ett andra hållet. Rekshani spelar på andra sidan. Så kommer det ett avslut som Reideborn har i plocken, men tappar pucken. Den är där någonstans framför honom utan att någon får kontroll för det nu. Det är Ryan Lash som gräver loss den. Upp i backläge för Genovay som har kommit in. Hjalmarsson är kvar. Joel Lundqvist finns i mitten. Här är Lundqvist som söker yta, spelar vidare för Genovay som skjuter där och den har Reideborn. Vilka ytor och vilka grejer. Och titta på den här möjligheten, Niklas, när Gormley spelar rakt på Sebastian Strandberg. Och Strandberg bestämmer sig inte i tid, utan han kommer väldigt, väldigt närmare. Ska göra en liten pausfint, lägga den till vänster. Jag tycker det där gör Gustafsson är bra. Bara okej, håller upp kropp, lägger sig ner ut med högre benskyddet. Och där kommer, men en väldigt svag avslutning, är det inte det? Han kommer väldigt nära och där måste han i så fall stanna lite grann och lyfta upp den. Men kommer man så där nära Johan, där det är svårt att lyfta pucken. Det är ett jättebra räddning av Reideborn 2 gånger också på vidöppna lägen för Frölunda. Bara några 10 sekunder efter. Knappa minuten kvar av utvisningen på Brodin. Här är Shay Ganaway. Jakob Petersson har tagit position framför Reideborn. Övriga inne är Fagemo, Friberg och här Patrik Karlsson för Frölunda. Karlsson, Ganaway. Fagemo vill ha den på den vänstra sidan. Patrik Karlsson prövar istället det där alternativet. Den studsar för Fagemo som möter Tom Nilsson nere i runden.
Fagemo stark på pucken, kan försvara den för Genway som räddar höger för Patrik Karlsson. Karlsson söker Jakob Petersson, Garrison där med klubban, Friberg över lossen för Fagemo. Fagemo för Genway, Patrik Karlsson på höger sidan, dålig passning av Genway, Fagemo får starta om, möter Virtanen, hittade åter upp för Genway, andra sidan Patrik Karlsson, Genway till Fagemo. Genway igen, lite tveksam Frölunda spel nu för tillfället. Vem tar initiativet? Fagemo gör det, skjuter! I mål! Oj. I mål för Frölunda i nummer ett överläge igen, Samuel Fagemo! Ja, passar runt pucken, passar runt pucken, passar runt pucken. Men den träffen som Fagemo får på det här skottet, jag ska titta på det igen här. Ingen fara överhuvudtaget egentligen i början, men det skottet... One-timer, drar den allt vad han kan, rakt upp, stolpe, kryss, ribba i. Det är alltså, man kan inte skjuta ett bättre skott från det läget. Där han får träffa pucken rakt i kroppen, passningen kommer perfekt. Skottet är alltså den är inte ens 100%, det är mer än 100% det här skottet. Så fantastiskt bra avslut av Samuel Fagemo. Det är sjätte målet i slutspelet för Samuel Fagemo, som länge var mållös i det här playoffet. Ja. Sen har det lossnat och han har ju ett skott som är av högt internationellt snäpp. Definitivt. Och vilken mardröm för Djurgården och vilken fantastisk möjlighet för Frölunda på powerplay. Det är klart att utnyttja det. 1.55 tiden för målet som Fagemos 1-0. Mål alltså med fler spelare på isen. 5-4 nummer ett överläge för Frölunda. 10:e målet i finalserien i den spelformen för göteborgarna. Bergfors slänger ner den. Hultström, här är Dick Axelsson, gräver loss den in i mitten för Bergfors, släpper den till Norell. Norell kommer skott från Hultström. Axelsson slänger ner den för styrningsförsök, Strandberg. Grönlund möter Bergfors, Pontus Westerholm förlänger den, men inte ur egen zon, ner på djupet igen av Norell. Då är det trötta Djurgårdsspelare som inte kan sätta press utan åker för att byta. Helt okej Djurgårdsbyte. Det gäller bara för Djurgården att få igenom skotten också, för Frölunda spelarna kommer ut väldigt bra där i skottlinjen. Här kommer Garrison. Patrik Karlsson kan inte förlänga pucken förbi Garrison som fortsätter. Lägger in den framför kasten, det fanns Bemström. Här är Lilja med ett avslut strax utom. Garrison aktiv i det här bytet. Mycket. Rodin försöker ta in den framför kasten, där är Garrison igen. Lilja om kull. Är precis framför Gustafsson. Roselli Olsen förpassar pucken hela vägen till Djurgårdens defensiva zon. Ja, vilket byte av Garrison. Otroligt delaktig i spelet. Ja, vad kom det därifrån? Otroligt pucksäker offensiv. Tappar Djurgården pucken. Skott från Hjalmarsson. Räddning Reideborn och Jesper Pettersson tar bort pucken. Jesper Pettersson också klantigt med pucken. Momentet innan. Får lite ge de här gratislägena såklart. Långa uppspelet går för Jonsson Fjällby. Stoppas sedan av Moverare. Framför Mattias Gup. Genway stressas av Marcus Davidsson. Fjällby försöker få den i backposition. Urbom driver fram längs sargen. Står på benen. Spelar för Marcus Davidsson, så kommer ett skott som Gustafsson styr undan. Skottet från Gup. Urbom igen. Djurgården har verkligen hämtat energi efter 0-1-målet. Mycket från hemmalaget nu. Urbom i runden. Bortre sidan. Jesper Pettersson är där. Studsande puck. Får kontroll på den. Jonsson Fjällby ner på djupet mot Marcus Davidsson. Prince är inne. Kommer Erik Wall. Valter hon också. Där är Genway. Två Frölunda spelare försöker stoppa Djurgårdens anfallslusta. Man får också bort pucken möjligen. Nej, inte. Prince ströt. Jonsson Fjällby snor den. Genway med ett jättelångt byte i benen. Jag spelar den i mitten för Friberg som inte får med sig pucken. Djurgården kommer i nästa vändning. Här kommer Robin Norell. Norell trampar förbi Prince. Skjuter i bröstkorgen på Gustafsson. Frölunda spelare dundrar in i kortsargen. Det var Sigalet. Tre backar inne för Frölunda. Strul. Skott kommer från backposition. Tom Nilsson. Sigalet är jättetrött. Får inte bort pucken. Tom Nilsson trycker till Max Friberg och Djurgården vinner pucken på nytt i mitten. Massivt tryck från hemmalaget nu. Offside på Brodin som inte får kontroll på en puck som har en par decimeter ovanför isen. Här kommer Lilja istället. Lilja möter Joel Mustonen. Spelar över på andra sidan. Här är Bemström. Slänger in den mot kassen. Smiter bakom. Garrison istället stoppar. Den
Gerrison. Gerrison mot Nässén. Nässén försöker slå bort pucken från den egna zonen. Det går bättre för Brandon Gorm. Nej, massivt tryck från Djurgården för att Segaret fick spela hur länge som helst. Och alla djurgårdare går framåt i alla situationer. Gustafsson delar mot Strandberg. Det blir Hultström istället. Ja, man kastar alla puckar ner på djupet. Ja. Jag vet inte hur många puckar som Kortsargen har fått ta emot när Djurgården har skickat iväg den. Här är Movera, det tar för lång tid på sig. Det är Strandberg där. Det där var Bergfors också. På den här sidan dyker Tom Nilsson upp. Tom Nilsson defensiv i backen. Inne med pucken framför kassan var det tänkt i alla fall. Den hamnar bakom hos Bergfors. Bergfors har Norell att passa, möjligen spelar över på högersidan för Tom Nilsson. Nilsson lägger den och Gustafsson håller i den. Mm. Ja, det är lite imponerande faktiskt. Djurgårds kliver på. Här har vi utvisningen för några sekunder. Ja, titta vänster bildkant. Brodin där mot Jonathan Segaret. Tacklingen ser okej ut, men det ser ut som kanske eventuellt att en sen tackling, det jag kan se härifrån, friläget. Och så många lägen som skapades på Frölunda också. Sen har det otroligt precisa skottet från Samuel Fagemo. Det bara sjunger i krysset. Vilken start för Frölunda. Men sen också Djurgården kommer tillbaka och använder energin som finns här inne. Det är 3-4 bra byten på raken. Ja. Frölunda hamnade väldigt otakt i sina byten. Mycket speltid för Sigalet och Genway var långt över minuten. Det här är fakta alltså. Finalserien hittills. Mm. Det är bra det Frölunda gör. Alltså lägger någon icing, andas lite grann, tar lite lugnt. Så man inte alltid försöker vara konstruktiv utan tar det på avblåsningar här så man får andas ut lite grann. Frölunda nu inne med Selvsen. Patrik Karlsson och Redbrett Kärn där det är Urebon. Patrik Karlsson bakom Reideborn. Som inte kommer förbi Ganaway. Ingen offside. Han spelar, säger linjedomaren. Jonsson Fjällby slutade spela. Här är Patrik Karlsson istället. Lash framför kassen. Där är Lash! Och där är inte Reideborn med pucken under kontroll. Det är blåst mål! Det är mål! Det är mål! Det är 2-0 för Frölunda! Det är 2-0 för Frölunda efter 7-11. Ryan Lash nätar. Och han gör poäng i spel 5-5. Och han gör mål i den här situationen på något märkligt sätt. Det är ett jättefint pass tror jag. Patrik Karlsson som lägger den på ytan. Där man åker in med klubban i isen. Bakom Djurgårdsbacken. Tittar upp. Lägger pucken. Lång pass. Bam, där. Ja, kör på lite grann med pucken över linjen. Knuffar till Reideborn lite grann. Så pucken eventuellt trycks in i det läget, ja, även dess, ja. Det de funderar på. Men att pucken, antingen har han fart eller så får den fart där i det läget han trycker till. Då går vi in. Ett jättefint pass och det är jättebra åkt också. Det kommer att bli videobedömning på det här eventuella målet. Ja, backen är på honom, Ryan Lash i farten. Den fin spelare Patrik Karlsson när han lägger in mot mål. Lash stöter till pucken och sen då flyger han luften. Han är ju alltså ansatt av Djurgårdsbacken i det läget. På bena sprättar han upp. Och klubban är ju kvar mot kroppen där. Om det stör honom, där skjuter han. Och så kommer klubban i luften, är Ryan Lash. Frågan är... Jag ser ju inte att det inte ska vara mål i det läget, för Lash kan inte göra någonting efter att han har skjutit pucken, så är ju hans ben i luften och på väg in i målet. Sen att, ska han kunna på något sätt att styra sin egen klubba? Situationen handlar ju, stör han Adam Reideborn eller inte? Sen är det ju... Ja, det finns ju ett litet tryck med klubban på benskyddet, på vänster benskydd. Mm. Det ser ut som att det finns en kontakt där, men frågan om det är... Nej, men alltså, det är klart att det borde bli mål. Det är klart, Johan, att det borde bli mål. Jag håller med dig. Men de brukar göra bedömningen då just med störningen på målvakt. Jo. Så att, det är det som återstår att se bara. Vi har jobbat på med det här i så många, många år. Man blir ju inte klok på det här egentligen. Hade det varit förr om åren, om man säger så har det varit ett solklart mål. Han får backen trycket till han. Han får farten in. Det är jättebra spel. Reideborn på något vis kan inte hålla ihop. Nej, men jag tycker att det är solklart mål i det läget. Men att det finns en kontakt med klubba, ja. Ja, det där... Det
jättefint spel. Alltså de vänder ut det här. Djurgården massivt tryck, spelar riktigt, riktigt bra utan att skapa de jättestora lägena. Får ett tufft 1-0 mål på sig efter en utvisning efter 8 sekunder. Kan få ett enormt tufft mål på sig, fast inte Frölunda haft någonting. Här kommer beskedet. Är det 0-2 eller är det fortfarande 0-1? Det är 0-2. Ryan Lash har gjort Frölundas andra mål i matchen efter 7 minuter och 11 sekunder. Ja, det går inte att få en bättre start. Spelmässigt kan man aldrig säga liksom att det är oförtjänt, men hur det har sett ut de senaste minuterna känns det helt osannolikt att det är 2-0 till Frölunda när Djurgården har spelat så framåtlutat som man har gjort det. Men nu får vi se om Djurgården orkar hålla ihop. Ja, orkar Djurgården komma tillbaka? Och sen sa vi också från början, du och jag Johan, att den som måste vara bäst på plan i Djurgården är faktiskt Adam Reideborn. Jag tycker någonstans där att han släpper ett litet lätt mål. Avblås för spel med höger klubba. Ja. Djurgården är på väg framåt. Om det inte är högklubba så är det ett enormt läge, men jag känner också att det är en högklubba. Mm. Då ska teckningen bli Djurgårdens defensiva zon. Det testas all typ av karaktär från spelare, ledare, rakt igenom i Djurgården här med den här starten. Och de här förutsättningarna som är. Vilken utmaning. Vad sa du innan, Niklas? Adam Reideborn får max släppa två puckar. Har han stopp nu? Ja, han gjort efter 7-0-9 i första perioden. Mm. En tekning är den sjunde i matchen. För han har tagit alla tekningar så här långt. En Svensson försöker forcera ut pucken. Det tog stopp på Verare, Patrik Karlsson för Rekshani. Ekbom för styrning. Rosell Olsen gräver åt sig pucken. Ner mot Patrik Karlsson som har två målgivande passningar så här långt i matchen. Delaktig i bägge för Frölundas mål. Ingen utvisning i den situationen. Närkamp i långsargen. Trampar förbi Dick Axelsson och kan lägga ner djup. Jesper Pettersson hämtar. Jagas av Simon Hjalmarsson. Lärs försöker snurra sig pucken som tredje man in i händelsen. Just nu känns ju det om ett ganska långt borta, Niklas. Jajamän, det är ganska långt borta, men det är klart mycket hockey kvar. Vi har sett Djurgården när de hamnar i de här perioderna där i stort sett allting går in. Och man hade en sån period här utan att göra mål. Istället blev det 0-2 just i en sån period. Domarna hamnar nu mycket press. Man tar en utvisning på Brodin efter 8 sekunder som, ja, vad jag såg var en 50-50-situation. Så att domarna har hållit in sig lite grann i törn. Ensam i anfallsriktning. Här kommer Jason Garrison som har varit väldigt sugen på att anfalla. Tappar pucken och då är det långt till backpositionen. Marcus Davidsson täckt upp. Marcus Davidsson igen. Spelar upp på andra sidan. Det är smart spelat. In i mitten. Gjuter. Och Jonsson Fjällby! 1-2 Djurgården!
undergången i det här slutspelet gör Axel Jonsson Fjällby mål. Och Djurgården är med i målprotokollet efter 9.33. Förmodligen hans lättaste mål det här slutspelet. Vilket fint spel. Här är Marcus Davidsson som tittar upp där och spelar pucken i sidled till Linus Hullström och så släpper från Guter och Tombur. Påminner om Tre Kronors mål i ett VM där på 80-talet en gång när det stod samma sak med Sandström. Ja, trycker in den i Tombur. Och det här var ju precis det matchen behövde. Framförallt Djurgården behövde såklart. Just det där lugna, trygga spel i anfallszon, Johan. Mattias Guter och Linus Hullström. Målgivande passningar. Ingen icing på den eftersom Rekshani var snabbare än Norell. Rekshani håller pucken, tappar den! Gustafsson ute, slänger sig på pucken. Brodin omkull i den situationen utan utvisning. Absolut ingen utvisning. Brodin spelar Jesper Pettersson med det där skottet. Är det Norell? Pettersson vill ha den. Får den men på fel sida blå linjen. Första utvisningen för Frölunda i matchen. Joel Lundqvist kommer att få sitta utvisningsbåset. Sektionen och några av dem som sitter här är ju Frölunda-spelare, Patrik Westerholm till exempel. Hur är pulsen just nu? Ja, den är rätt hög faktiskt. Det är nervöst. Hur är det att sitta och titta på en sån match med sitt eget lag? Ja, men det är nervöst och speciellt en sån här avgörande så det är spännande. Men en härlig start för er. Ja, absolut. 2-0 där var ju härligt. Det var lite synd att de fick in sista målet här, men det är långt kvar. Men du, lite surt måste det ändå vara här och sitta med ett brutet ben när du vet att du hade kunnat vara med där ute, eller hur tänker du kring det? Ja, absolut så är det. Man har ju velat vara med, men ja, det är kul att vi har kommit så här långt och nu ska vi ta guldet. Tack så mycket. Tack. Vi ser Rakhshani gå ner i egen zon för en, innan avbrottet här, går ner och tappar skär och rullar ut och jätteläge för Djurgården och så vidare. Så att det är klart, det är ingen vanlig atmosfär, Johan. Det är ju liksom att stå så mycket på spel i den här grytan här. Nu går de med 3 gjorda mål i finalserien. Att jämföra i 5-4, att jämföra oss med Frölundas 10 fullträffar i spelformen. Här är Rick Axelsson. Spelar galet och då kan det inte vara mot en situation. Mats Roselle Olsson får med sig Max Friberg. Friberg kommer att utmana Reideborn med det där skottet och pucken går bort! Max Friberg gör mål i 4-5 spel för andra gången i finalserien och det är 3-1 Frölunda! Dick Axelsson spelar fel i offensiv zon på det här sättet. Ja, jättebra läst till att börja med Roselli Olsen som tittar och kanske släppa bakom ryggen. Återigen, det är inte allt för märkvärdigt skott. Jag tycker Adam Reideborn är jättefint. Men precis som hans förra mål fick han komma in väldigt lätt från sidan i förra matchen här uppe i Stockholm. Max Friberg som gör det jättebra. Men vi säger det innan, 2 mål får Max släppa in. Han måste vara väldigt bra Adam Reideborn i mål. Och det är klart att det är ett svårt skott, men ja, Djurgården gräver en grop på sig igen här. Lilja, Bemström, Brodin. Lilja möter Singalet, försvarar pucken. Brodin i mitten med det där avslutet. Ström skickar ner den för Lilja. Lilja delar enormt! Gustafsson täcker Dick Axelssons avslut. Jättefint snabbt spel. Kanonräddning av Gustafsson. Max
Axelsson. Lilja Axelsson uppe vid blå linjen. Hultström, Axelsson håller i kort för Lilja. I mitten Brodin, vänster sidan Bemström. Axelsson, Lilja, Axelsson igen. Hultström, där kommer avslutet. Lugnt och fint, Gustafsson mitt i. Skottet kommer, finns det ingen framför. Broderar ganska bra på höger sidan, men avslutet absolut inga problem. Däremot första passet här, spel rakt igenom. Dicken kommer, Gustafsson trycker upp med bröstkorgen. Fantastiskt fin räddning. Han har fått en bra start på matchen, Johan Gustafsson. Det är 39 sekunder kvar på Joel Lundqvists utvisning. Det är 8 minuter kvar av första perioden. 4 mål. Det är sett. 3 för Frölunda. Snålt, Patrik Karlsson rensar undan. Skillnad i självförtroende inom det här underläget. Frölunda går ut, snabbt läser. Går ut 1, 2, 3, till och med 4 spelare som rör sig ut mot pucken på ett fint sätt. Mycket bra boxspel. Davidsson, Genway mot sig. Spelar för svårt för Seljusen, styr undan. Max Friberg spelar över på andra sidan för Joel Lundqvist. Kommer direkt från båset. Sökte Friberg igen. Robin Norell i vägen för den passningen. Friberg. Lundqvist i mitten. Roselli Olsen också. Friberg snor pucken från Norell. Ett skottförsök från Prinsen på blålinjen. Genway istället möter Marcus Davidsson. Det blir Joel Lundqvist istället för Roselli Olsen. Hultström är mot honom. Spelar in i mitten och så kommer läge för Lars. Redemont tar den och pucken smiter utanför. Väldigt nära ett fjärde Frölunda mål i den första perioden. Lundqvist, den trötta Djurgårdsspelare nu som inte har kunnat byta. Lundqvist. Så Alvin Greves första byte också här, lite tufft att komma in. Junioren Alvin Greve. Nummer 20, slutspelsdebutant. Fagemo. Trampar förbi Jasper Pettersson. Hjalmarsson. Lars hoppar förbi tackling. Stopp sedan på Urbom, pucken in i mitten nära Fagemo Norden. Jesper Pettersson omkull Fagemo i nästa sekvens. Brodin möter Gormley. Brodin får 2 chanser, 3 chanser att hitta rätt spelare. Jag får fram den för Bemström som sedan fastnar på Jonathan Sigalit. Jag måste se med de där dragningarna för Rekshani. Kort spel med Hjalmarsson. Djurgården kan stoppa och vinna pucken. Innan 6 minuter kvar första perioden. Sebastian Strandberg kommer. Lite konstig mottagning av pucken. Får tillbaka den. Tom Nilsson. Här kommer Garrison. Möter moverare där nere. Rekshani. Störs av Dick Axelsson. Situationen också. Är med en passning upp till Sebastian Stålberg. Sparkar in den. Här kommer Jakob Petersson. Norell gick hårt för att tackla Petersson. Missade den. Då kan Frölunda ta pucken via Pontus Westerholm. Westerholm framför kassen fanns Sebastian Stålberg. Westerholm som är bra på att täcka pucken. Lägger in den framför kassen. Då blir det direkt oroligt i Djurgårdslägret. Hultström försöker spela pys mot Jakob Petersson. Stålberg försöker ta in den köksvägen. Undan Norell. Nytt långt byte i offensiv zon för Frölunda som jagar ett fjärde mål. Gormley med det där skottet som träffar rakt på Dennis Svensson. Mustonen sökte Max Friberg. Guter istället. Guter går och försöker gå emellan. Gormley och Grönlund, det gick inte. Båda lagen går så rakt som möjligt in mot mål. Frölunda jättehäftigt i anfallszon.
Här har vi Roselli Olsen som skyddar pucken. Så hoppar Lash in mitt i slottet. Får den på bladet. Jättefint pass. Och väldigt nära 4-1 i Frölunda. Och sen har vi den där, det tycker jag, en ren filmning av Jesper Pettersson. Det bara stå upp. Kom! Nej! 4:13 kvar av första perioden. Mustonen tar undan pucken. Bergfors, Strandberg. Skott kommer där. Dick Axelsson. Det är Gormlys ena skridsko i vägen. Strandberg spelar högt på Bergfors klubba. Mer träffade klubban än att det var en passning. Axelsson ner på djupet. Nu åker samtliga djurgårdare för att byta. Då blir det lugn och ro för Jakob Morén. Ström. Tappar pucken, här kommer Hjalmarsson istället, spelar för Ryan Lash. Och Djurgårdsspelaren är liggande vid blå linjen, den offensiva, och spelet är avblåst. Det är Linus Hultström som fick smällen, så här såg det ut. Jättebra tackling av Samuel Fagemo som kliver in med axeln. Bam, en helt schysst tackling på Linus Hultström. Som är pigg nu. Jag tycker det är jättemärkligt att man får ligga kvar på isen faktiskt. Då borde man få gå av och byta och inte spela kanske på rätt många minuter. Jag tycker tacklingen har allmän efter sidan. Inga problem. Kliver in. Hultström alla chanser att skydda sig själv. Så att jag tycker att det är Hultström puckförare? Definitivt puckförare. Han har pucken, tappar den framåt lite grann. I det här läget. Åker in efter pucken, sträcker sig ner. Han står djup i knäna. Åker in. Kan absolut aldrig överhuvudtaget vara en utvisning. En bra tackling av Samuel Fagemo. Det är konferens bland de fyra domarna. 11, 2 minuter charging. Och Samuel Fagemo blir utvisad, Niklas, för charging. Nej, domarna viker ner sig lite grann här, får man då säga. För det är en jättefin tackling. Och den där kan aldrig någonsin överhuvudtaget vara en utvisning. Utan det är mera situationen som är när man har tagit ut någon djurgårdare kanske. För det som överhuvudtaget var. Och han ska spela powerplay nu också, han Hultström som håller. Det där blir jag faktiskt... Jag vet att det var Tjeckson i finalen, så är det kanske fel att prata om det här. Men det där får inte förekomma i vår hockey, tycker jag. Vad menar du, att han ligger kvar för länge? Ja, jag tycker det. Upp och hoppa. Man ska inte ens blåsa av den här lägen. Utan jag menar, titta. Han är inte avsvämmad, fortsätt spela. Ja, han är ju... Så att jag menar, det är bara gnugga. Det här är helt fel. Men ett jätteläge för Djurgården såklart. 3:28 kvar av perioden när Djurgården får chans i numerärt överläge. Förra gången man hade den här möjligheten, det gjorde Frölunda mål, Max Friberg. Superstarkt i Djurgården, och har väl varit genomgående i hela slutspelet upp och ner. När man kastar av chansen. Bemström spelar på andra sidan för Dick Axelsson, en studsande puck. Axelsson på till Lilja, Grönlund går mot Lilja, ingen har kontroll på pucken. Dick Axelsson sparkar den, och Frölunda kan enkelt rensa undan den så småningom via Sigrid. Bemström, Lilja, Dick Axelsson, Brodin i mitten, Hultström i blå linjen. Lilja, Axelsson, Lilja, Brodin kan inte skjuta. Och Frölunda kommer att ta bort pucken via Patrik Karlsson som sätter fart. Han är helt ensam, Frölunda i på den här planhalvan. Gör bra, Patrik Karlsson. Ja. Han har gjort ett väldigt bra slutspel, Patrik Karlsson. Ja, snyggt. Men där igen, stör djurgårdarna, så att det är bara 50 sekunder kvar. Det är på Fagemos utvisning. Bergfors kommer en viss möda förbi Sigalett. Spelaren sedan förbi Guter som får sträcka ut för att hinna pucken. Garrison kan inte hålla den på rätt sida. Guter är i form idag, det ser man. Han utmanar hela tiden, bra fart på skridskorna som han alltid har, men också vågar gå lite på insidan. Så Mattias Guter har för Djurgårdens del bara spelat bra här första perioden. Mm. Sandberg. Här är Guter. Det är kontakt i ytan. Guter för Garrison. Garrison. Bergfors. Strammer bakom kassen framför målvakten Axel Jonsson Fjällby. Minnen 10 sekunder kvar på utvisning på Fagemo. Där är Bergfors och Gustafsson styr om. Bra spel. Bra skönning Fjällby. Guter. Strandberg. Jonsson Fjällby. Bergfors får inte med sig fullt manskap för Frölunda. Guter försöker trä in den. Den hamnar.
hamnar i plockhandsken hos mycket stabil Johan Gustafsson. Axel Jonsson Fjällby gjorde Djurgårdens enda mål så här långt, 1-2 efter 9.34. Sen dröjde det bara 1 minut och 3 sekunder innan Max Friberg nätade med en spelare färre på is. Ja, det är första målet som Samuel Fagemo gör, jättesnyggt. Men tvåan och trean som Frölunda får göra, det är slarva Djurgården och fick lite på dåligt målvaktsspel. Så att en perfekt Frölunda period rent resultatmässigt. För Djurgårdens redan spelet var det väldigt mycket upp och ner. Närmar oss slutminut av första perioden. En minut kvar av den första perioden. Genway. Min spelvändning här för hemmalaget. Brodin söker Lilja. Han stoppar sedan passningen tillbaka. Jag vet att Djurgården vill ner där allt som oftast. Han läste det. Chagin Genway där. Lundqvist lugnar ner med hjälp av Sigalett. Lundqvist igen. Fagemo möter Urbom. Den är Svensson kan ta pucken. Ja, en händelserik första period strax till ända i Globen, minst sagt. Där Frölunda gjorde matchens första mål efter 1.55 numerärt överläge. Daniel Brodin utvisar efter 8 sekunder. Och 3-1 är läget för Frölunda efter 20 spelade minuter. Ja, Djurgården har haft det här trycket och drivet och draget som man vill se av ett hemmalag som Frölunda kan skapa i Skandinavien. Men det är för enkelt 2, det är för enkelt 3 att släppa in här på hemmaplan. Och vi ska börja den andra perioden med fullt manskap hos båda lagen. Det var ju en del utvisningar. 3 totalt i första perioden. Tror du att Djurgården och Robert Olsson funderade när Adam Reideborn släppte tredje pucken att byta ut honom? Nej, absolut inte. För att all respekt för Robin Jensen i mål, men det ska vara så pass stor skillnad. Och, ja, de har varit SHLs topp 2, topp 3 målvakt i 2 säsonger på raken. Han har inte gjort något toppslutspel, absolut inte. Nej. Djurgårdens försvarsspel kanske periodvis också varit lite ihålet, men är det någonstans han ska få chansen att studsa tillbaks så är det i alla fall en liten stund till här. Men 2 målen får han ta på sig tycker jag, alltså, även om det är ett dåligt spel innan också. Har han råd att släppa in något 3 mål? Förmodligen inte. Kommer det Lilja. Djurgården väl på insidan hela tiden och skapar liksom problem. Och de där avsluten är ju, kan man väl ta ibland. Men det Djurgården gjorde bra tycker jag i första perioden här periodvis, att han tog sig på insidan. Djurgården saknar sin kapten och lagets bästa spelare. Han som blir framröstad av de andra SHL-spelarna till seriens bästa, Jakob Josefsson. Det här är fakta med och utan Josefsson under hela serien, Niklas. Nej, men det är klart att det är viktigt att ha de bästa spelarna på plats. Absolut, så det är en försvagning. Och Lansing också, en back också på botten. Så det är klart att Djurgården har inte de marginalerna med sig på den sidan heller i den här finalserien. Innan jag ser på den pucken, Rex Chan gräver loss den. Patrik Karlsson fanns spelbar precis framför Reideborn. Strandberg möter just den här Patrik Karlsson. Det kommer Garrison. Grönlund från sin backposition förbi Patrik Karlsson. Holmström och Garrison. Strax första minuten av andra perioden klar. Stillastående Dick Axelsson. Garrison. Fagemo stoppar. Här är Lars. Och Hjalmarsson i mitten. Fagemo finns där också. Och det är nära att pucken går fram till den sistnämnde. Lars för Hjalmarsson och då täcker väl Reideborn möjligen där längs stolpen. Ja, jättebra gjort av Grönlund, backen nummer 15 som står upp på Dick Axelsson på högersidan tidigare uppe i högerbanan där och skapar det här läget för Ryan Lars som håller pucken, flyttar på Garrison i sidled. Garrison är på väg fram och spetsar åt höger, flyttar pucken åt andra hållet och sen skapar man ett läge här där Reideborn normalt sett en ren rutinräddning ändå känns ganska svår att göra. Ja, det kändes som att han själv var osäker på också. Ja. Fick jag stopp på det där överhuvudtaget?
icing heller där. Gustafsson ute och stoppar. Och Gustafsson stoppar det där och returen kommer från nära håll. Från Petri Virtanen sedan Valli Walterholm skjutit det första ganska harmlösa skottet mot Johan Gustafsson. Ja, men han såg det inte riktigt. Han drog iväg i sidled och så var lite folk som åkte framför. Så att det är bra av Valli Walterholm. Kommer Viktor Ekbom. Stoppad av Tom Nilsson. Morell missar sin passning, den andra i rad. Halvmetern förbi Valli Walterholms klubb. Petersson mot Marcus Davidsson. Kommer Stålberg och Norell dit. Stålberg håller pucken mot Norell. Marcus Davidsson läser sedan situationen precis framför Petersson. Här kommer en icing från Djurgården. Försöka utnyttja speeden som Guter har och som Axel Olsson Fjällberg har. Här är Valle Valterholm som skickar iväg den. Med lite trafik in på mål, så Johan Gustafsson ser den här pucken väldigt, väldigt sent. Och sen då Virtanen som trycker sig in på returen och får ett lyftat slag på pucken. Måste de vinna den teckningen, Grönlund. Gormley. Ballar den i kortsargen, tänkte den i alla fall. Mustonen. Här spelar Mustonen. Näsén och Friberg. Ingen Joel Lundqvist i det här bytet. Han sitter i båset, säger han, nummer 20 i alla fall. Ryggtavlan på Lundqvist. Mustonen. Friberg tar i så att klubban går i tur. Jonsson Fjällby kommer inte förbi Grönlund med pucken under kontroll. Grönlund som sedan fastnar på Mattias Gut. Urbom. Styrning av Guter nu för Gormley. Tre minuter andra perioden. Tre mål mot ett mot Frölunda. Som om det här står sig är svensk mästare för femte gången i föreningens historia. Bemström. Bort för Urbom. Lilja. Moverare stoppar. Bemström fullföljer mot Moverare. Roselli Olsen får inte riktig kontroll på pucken och blir stilla stående. Urbom. Och nytt rakt i bröstkorgen bara på Gustafsson. Ja, studsar lite mycket på Johan här nu så att Djurgården lägger på mål och kan hitta lite returer kanske. Det är såklart ambitionen när man knäpper iväg de där skotten. Urbom stod upp på vänstersidan. Lite riskig. Går pucken förbi han där så är det två mot en vägen. Ja. Men det gäller att hitta balansen och känna att nej, men jag är säker, nu går jag. Känner att det är mer än 50% såklart. Ja, det är fortfarande ingen Roger Hallå här. Nej, den ramsa som Djurgårdspubliken sjunger, skanderar om Frölunda-tränaren Roger Rönnberg. Ja, det skulle hälsa den ledaren när de kommer anta. Ja. Dick Axelsson flippar den för Strandberg. Bergfors lägger ner mot Gustafsson som styr undan den. Vid sidan av målet en gången. Lärs hoppar förbi den tacklingen från Strandberg. Kort för Hjalmarsson som blir av med den till Bergfors. Bergfors missar sedan till Strandberg. Farligt att spela in från långsargen rakt in i mitten. Fagemo gör det här bra! Samuel Fagemo. Hade alltså ett skott i mål tidigare i matchen. Det första rått upp i krysset. Det var nära att bli ett ännu vackrare med ett individuellt genombrott. Sigalet kan stoppa pucken. Djurgården har problem att komma ur egen zon nu. Garrison är före en ganska stum Ryan Lash i den situationen. Ja, Djurgårdsspelarna på väg framåt. Backarna hinner inte upp. Fagemo kommer med fart in mot två backar som i stort sett är helt stilla stående och skapar ett kanonläge. Petersson. Riktigt haraj i hockey här. Ja, det är inte många passningar som hittar rätt kamrat. Här kanske för Frölunda då. Vilket kamp. Stålberg kommer inte loss. Inte förbi Robin Norell. Tom Nilsson. Virtanen stoppar av Lundqvist.
Lundqvist tar emot den tacklingen sedan från Valli Valterom som försökte trycka till Frölunda kaptenen. Ja, han såg att han kom så han liksom vick över lite också. Vi gjorde sig lite extra tunga, Johan. Här kommer Mostonen, har med sig Joel Lundqvist. Har med sig Grönlund i mitten. Här är Grönlund. Strular med pucken. Bra på det, Anders och Anders Grönlund att läsa spelen. Ja, och följa med. Han har gjort några mål i slutspelet på just det där sättet. Urbom. Greve. Försöker byta sida, den går fram för Brodin. Men som sagt, kvaliteten just nu, Niklas. Puckkontrollen hos lagen är ju svag. Här kommer Mats Roselli Olsen! Och då har Frölunda 4-1! Var det där guldmålet? Var det där målet som bär till Götaplatsen? 4-1, Mats Roselli Olsen! Djurgården byter. Och för femte gången på kort tid tappar pucken i mittzon. Och det en snabb spelvändning av Frölunda. Djurgårds har... Där kliver ett antal spelare ur. Det är till och med Greve åker och byter mitt när Frölunda får pucken. Så egentligen kan det vara nästan 2-0 läge där. Och Frölunda har då båset på sin sida, pucken på sin sida. Och rakt in från båset kommer en utvilad. Mats Roselli Olsen flyttar Adam Reide både sidan och lägger den in under. Så att tålamodet i Djurgården att spela och byta på rätt i rätt sekvens finns inte där. Och sen ett jättefint mål av Mats såklart. Första målet i slutspelet för norrmannen Mats Roselli Olsen betyder 4-1 Frölunda efter 5 minuter och 52 sekunder av den andra perioden. Och Patrik Karlsson med en ny målgivande passning, Niklas. Det är Karlssons tredje ikväll, så här långt. Ja, det är grym start. Och Nesén får spela lite andra konstellationer, så man rullar på 13 forvar här och ser till att alla orkar. Linus Nesén som lyfter in den. Att åka på för Rekshani. Rekshani vars klubba var fasthållen. Grönlund håller kvar den. Strandberg hämtar. Ja du, Niklas. Tre måls underläge för Djurgården. Fortsätter det så här, då är säsongen över för stockholmarna, för en svensk mästare. Fundera på vad Djurgården ska hitta på, för någonting måste ju ske. När Max Friberg har pucken. Mostonen har höjt klubban i mitten. Gormley skickar ner den mot Joel Lundqvist och Reideborn fumlar med pucken. Lundqvist tar den i kamp med Garrison. Lundqvist, majestätisk för Gormley, för skott. Reideborn håller den. Nej, men först och främst lugnar ner sig lite grann och får fyran på sig och skakar om Djurgården såklart. Titta på målet här. Närkampsspel, Urbom förlorar sin närkamp. Alltså pucken studsar fram. Jättefin vändning av Patrik Karlsson som akrobatiskt får han faktiskt säga. Får en tackling och följer med kraften runt och sen ett snyggt mål av Roselli Olsen. Bättre passningsspel, enklare passningsspel från Djurgårdens del. Timeout från Djurgården. Gärna dra upp forwards, aldrig tappa puckarna, egen zon, mitt zon, toppen på anfallszon. Är det dags att börja chansa nu, Niklas? Ja, chansa. Jag tror Djurgården har chansat lite grann från start, känns det som, i mina matcher. Oj då. På det sättet man spelar när man går och kliver på i de här 50-50, lite de här 45-55 situationer i olika lägen när man har nästan chockat Frölunda långa stunder. Ja, nerifrån här, grabbar. Min känsla när jag står och tittar. Frölunda känns jättetrygga i sitt spel med puck. Om man jämför med Djurgården nu, de tappar puckar, rullande puckar. De får inte ut dem i zon, de ligger inte på bladen. Frölunda bara, ja, självförtroendet självklart med fyra mål. Herregud. Ja, det är det jag menar. Det är själva situationen som gör det också. Djurgården kändes innan det rasade iväg också hyfsat trygga, men nu blir det bara stressa. Lash tappar pucken. Brodin spelar nu tillsammans med Svensson som jagar efter pucken. Prins. Här kommer Virtanen. Prins får den inte ur egen zon. Lyckades med hjälp av Hjalmar. Morell störtade fram och så kommer ett friläge här för Fagemo. Fagemo! Och Reideborn är med på den. Brodin kämpar sig fram längs sargen.
Lägger in den framför kassen. Lite på måfå. Den går för Jesper Pettersson. Rodin, Lilja. Urbom vill ha den i backposition. Lilja tycker inte att det är något gott läge första gången. Andra nu för Urbom som utmanar Sigalet. Sigalet stoppar. Så kommer ett avslut sedan för Brodin på täckande Hjalmarsson. Sigalet rensar bara undan pucken så långt som det gick utan att det blev icing så att man skulle kunna byta. Här kommer Guter istället och utmanar. Den här formationen anfallsmässigt sett rätt bra ut faktiskt med Davidsson, Fjällberg och Guter. Offside. Avvaktande sådan. Guter måste ut och runda blå linjen. Detsamma gäller Jonsson, Fjällberg. Westerholm möter Hultström, där är Urbom också. Westerholm är väldigt svår att ta pucken av. Ja, jätteduktig på den pucken. Bra räckvidd, lägger in den framför kassen. Utan att hitta rätt spelare, Patrik Karlsson är där, då kan vad som helst hända. Inte sällan mål för Frölunda när 72an är på isen. Urbom. Grönlund, han lyckas hålla kvar den. Roselli Olsen. Roselli Olsen, Brandon Gormley. Ja, jätteduktig att hålla kvar puckarna. Och Westerholm som sagt var stark över puck. Torsdag till söndag. Ja, det är ju idag som PGA-touren startar. Wells Fargo Championship är turneringens namn. Det är Seymour Golf som gäller. Jag kan väl någonstans tro att Frölunda kanske blir lite mindre ivriga och jaga ett mål till. Utan de kommer säkert jobba hårt och sätta press på puckföraren och så vidare. Men för Djurgårdens del flytta ner och få lite långa anfall kring Johan Gustafsson som har spridit lite puckar. Ja. Han har fått skotten på sig. Det blir väl lite returer så att Djurgården spenderar ju ingenting ner i zon tid i Frölundas zon så det blir ju det måste man göra först och främst. Det avslutet kom från Viktor Ekbom. Mm. Sett Robban Olsson ner och snackar med sina forwards. Man såg Åkan som gnuggar på. Nyman som är backansvarig gnuggar på. Så att trots en jätteuppförsbacke för Djurgården här så försöker man här ledarmässigt att rätta till saker och skapa energi för Djurgården. Ja, man kan ju inte ge upp. Man måste absolut ju inte. Garrison. Gustafsson släpper de där puckarna igen. Jag vet inte vad det är. Han får inte ta på dem. Det ser jättekonstigt ut. Virtanen kan dela ut några riktiga kyssar faktiskt. Där är Moverare som håller på att råka illa ut. Schyssta tacklingar, hårda tacklingar. Det går Lundqvist tyngre med faktiskt. Valle Valterholm, djurgårdaren som sysselsätter Ekholm där nere. Här är Dick Axelsson mot Moverare. Ny kampsituation längs sarg. Bergfors och Mostonen dit också. Vem tar pucken då? Ja, det blir en femte gubbe, Sebastian Strandberg, kanske en kort stund i alla fall. Mm. Första gången som Djurgården är nere, en liten stund där. Här kommer Robin Norell, sedan Joel Lundqvist sitter på undan pucken. Norell med en lång åkning. Kommer inte förbi Lundqvist som hakade på i åkningen. Strandberg, det blir Bergfors istället. Bergfors tappar balansen, Sebastian Strandberg tar pucken. Spelar en svår passning och så är det en djurgårdsspelare som är liggande. Mm. Bergfors som tappar skäret precis. Det är Bommare som ska kliva ut och spela fysiskt. Va? Så det är ingen ful tackling, men det är, kan bli en del smällande precis när han ramlar och fått knälla på sig. Det är glada toner på borta stå med 4-1-ledning Frölunda och Gustav Lindström, en av spelarna. Det är nära SM-guld nu, va? Ja, det är nära. Närmare kommer väl kanske inte, så att, nej, men det är halva kvar så att hålla i. Det sitter ett gäng spelare uppe och kollar. Hur är pulsen hos er? Jag tror att man har högre puls som sitter där uppe än när man är på isen, så att det är klart det är jobbigt. Men de gör det bra här ute, så jag hoppas att de håller i det. Och vad är det som krävs nu då? Eller vad känner du kring spelet just nu? Jag tycker det ser bra ut. Djurgården var bättre i första tycker jag. Så att,
har steppat upp lite här i andra och tycker att vi är bättre i laget, så att, ja, det är bra. Men tre målsledning, det släpper ni inte, va? Nej, borde man inte göra allt fall. Men ja, det är hockey, så att, men jag hoppas att det blir ett guld här ikväll. Tack så mycket. Tack. Frölunda är 29 minuter och 11 sekunder från SM-guld, leder den sjätte SM-finalen med 4-1. Så här såg det ut när Niklas Bergfors fick Viktor Ekboms knä, tror jag, i ansiktet, och Bergfors lämnar Globens is. Ja, får man ett knä i ansiktet där kan det bli riktigt knockout, som såg lite grogg ut. Nu får den en mer brandskattat på spelare då. Garrison. Ganaway. Bimström, Brodin, Sigalet mot Brodin. Brodin ska komma in framför Gustafsson. Det går inte, där är Bimström. Pucken kommer in, nu kommer ett nytt skott den här gången från Hultström. Så slås icingen av precis innan det att Garrison ska ta pucken. Så måste ha varit offside i mitten där på Erik Wallivalter då. Ja, men ett helt okej anfall. Garrison kommer ner och skyddar pucken, gör det bra. Sen har vi Brodin som vinner sin närkamp i Sarni, vilket allting handlar nästan om nu i hockeyn. Försöker sig trycka sig in. Segar lite starkt där ändå. Och så hoppas studsar pucken och far, så får knuffa iväg det där skottet med skymning från egen spelare faktiskt mot Frölunda målet. Avslutet från Linus Hultström. Davidsson. Morell framför Jupansson som fjärde. Skapa lite grann här i Djurgården de sista 4-5 minuterna. Var inne i anfallszon och satt lite press. Jesper Pettersson vallar den. Jonsson Fjällby före Grönlund. Bakom kassen. Här är Guter. Jesper Pettersson igen. Skjuter inte. Första gången spelar in i mitten. Där är Guter. Oh. Där är Gustafsson. Pucken är någonstans där. Vart är den egentligen? Inte avlåst. Nu kommer visslan. Och då är det stökigt. Ubo Monaksväng på någon. Jag gillar spelet som Djurgården gör. Jesper Pettersson, så tycker man inte skjuter i första läget. Men här tycker han är lite rädd att skjuta på benskydd. Och sen kommer spel i sidled. Och det är en fin räddning av Johan Gustafsson, för han tror inte ens han ser när Guter trycker iväg det där första skottet. Och sen måste Björk, tror jag, som är domare, ha bra koll på pucken, för den försvinner någonstans under. Ja, jag tror han skulle blåsa mycket tid. Ja, det trodde jag också. Det trodde jag också. Jag tror han var blockerad. Vill du ha ytterligare ett gult kort, eller vad fan är frågan om? Du kan ju komma ner från som sista gubbe här uppifrån. Okej. Okay. Ja, det är fan, de ligger ju åtta stycken i någon grop. Det blev ingenting av det där, mer än en tekning i mittzon, ingen utvisning från domaren Björkjöld. Här kommer en utvisning däremot. Här kommer en utvisning. Dick som slår klubban i händerna på Frölunda spelare som är någon. Jag vet inte, slår till och med av Frölunda spelarens klubba. Uppe till höger bildkant, Dick Axelsson mot Pontus Westerholm. Ja, det är en slasher. Klubban är en förlängning i armarna, så att det är inte mycket att sitta på. Dick var under powerbreaket, så var han lite ordväxling också med Jonathan Segalet och så vidare. Så Dicken är ju klart underläge 4-1. Inte på världens bästa av hör. Men ska man ha någon chans att vända tillbaka där, vilket det definitivt finns med så mycket tid kvar, kan man inte göra sådär. Nej, man kan inte dra på sig utvisningar. Inte när man möter ett powerplay-spel som Frölunda har. Här är Ryan Lash. Det där avslutet som Reideborn ser undan. Returen går för Rekshani. Gormley. Rekshani. I förlängd mållinje, Lash. Gormley. Hjalmarsson. Gormley. Rekshani. Lundqvist i mitten. Lash. Tom Nilsson går hårt på honom. Urbom får inte undan. Pucken går bättre för Petri Vilt. Jag har hört att Tom Nilsson läste passet ner och klev ut och satt press på en gång. Och så
uppfylld urbom på andra sidan. Frölunda ett mål i numerärt överläge ikväll. Totalt 10 i finalserien mot Djurgården. Nu skickar man pucken ur spel via reflexion. 10 mål i numerärt överläge. 2 mål i numerärt underläge också. Då utnyttjar man verkligen möjligheterna. Ja, nej, det är bara att ställa sig i kön och bli imponerad. Larsson sagt gjorde sin första poäng i even strength nu, men annars är det liksom ha en sån spetskvalitet som man har i han är ju kanske visa sig guldvärd. Ja, med tanke på hur hockeyn ser ut att det just nu är det ju väldigt mycket åka skridskor. Och har du då en skicklighet när det blir lite mer yta, vilket det blir när någon spelare blir utvisad, kunna ta kontrollen då. Definitivt. Är ju Shay Genoway. Patrick Karlsson. Genoway. Reideborn släpper retur. Det är lite rörigt där. Norell får undan pucken. Men inte att han hade gått till Patrick Karlsson. Karlsson för Genoway. Genoway avancerar. Patrick Karlsson med det där avslutet. Reideborn kan styra undan. För avblåst för målburen är ur sitt läge. Mm. Nej, men innan dagens match så var det ju 12-9 i spel 5-5 tror jag för Djurgården. Va? I målen, ja. Så Djurgården har gjort fler mål i lika många spelare på isen. Utan det är ju spelet i numärt underläge där Frölunda varit totalt överlägset. Och handlar mycket om spetskvalitet såklart. Inte bara om Ryan Lasher utan att Joel är så fantastiskt bra i den rollen. Och Rex Chani studsar upp och så vidare. Så det har att göra med liksom den sammantagna kraften som Frölunda har, och det är det som bygger ett bra lag. Och Frölunda har ju sett ut så här egentligen från mitten på januari någonstans, tycker jag. Från det man egentligen vann Champions Hockey League där i februari månad, så har man ju varit i särklass seriens bästa lag. Ja, så är det, så att det är en tuff nöt för Djurgården, och tar man dessutom lite klantiga utvisningar som Djurgården har gjort här, då blir det ju jobbigt. Men ja, jag har sett faktiskt större under ske, 3 måls underläge, men då får man inte vinna större än så här. Nej. Rex Chani. Lash. Goalie uppe vid blålinjen på höger sidan. Nu nästan i mitten Simon Hjalmarsson. Ännu mer i mitten, lite längre fram Joel Lundqvist. Lash och Rex Chani har spelat mellan varandra ett par gånger nu. Gör så ytterligare. Lash prövar det där inför Lundqvist och undan sedan Jonsson. Han stöd av vänsterbacken där också i mitten. Garrison släpper lite grann bakom sig på sin vänstersida för att kliva upp lite hårdare i mitten. Och då tar lite nyckel i det där läget faktiskt. Det går en fullt manskap. Dick Axelsson inne för att spela igen. Ja, det var som vi sa innan när vi gick igenom laguppställningen, att Dick Axelsson har ju en sån kraft i sig i den här ligan. Så han har ju makt faktiskt att påverka, precis som Ryan Lash också har makten att avgöra matcher. Ryan Lash väntar in tills back. Står lite grann Tom Nilsson på alla fyra där och sen så knuffar han in pucken. Titta här, Lash slutspelssiffror i Frölunda. Vid något av de här tillfällena så har han spelat ganska skadad. Men annars, 45 matcher, 43 poäng i slutspel. Ja, det är grymt bra. Och alla vet att i hockey så är det ju... Serien är tufft, men slutspelet är en helt annan jobb som man säger. Så det är grymt bra siffror. Och framförallt är det en spelare också som drar på sig utvisningar och producerar och poäng inom ett överläge. Och det är... Toppar ju poängligan i slutspelet också för Retrek Chani och Max Friberg. Friberg har ju också, Niklas, just ett väldigt, väldigt bra slutspel. En hel säsong, ska man ju säga. För mig är Max Friberg kanske den, tillsammans med Joel, den bästa spelaren om man tittar på allt slit och jobb som hittills krävs i de här snart 6 matcherna. Och sen är det Lärskott producerar i power. Ja. Emil Benström. Tur från Gustafsson. Ja, hela tiden. Skulle försöka utnyttja ännu mer, lägga puckar mot Gustafsson, som ibland ser där ut. Här är Mats Roselli Olsson med en lång åkning. Seglet framför kassen. Roselli Olsson fortfarande med pucken under kontroll. Samtidigt som Djurgårdsfansen bakom Reideborn hoppar och studsar för att försöka få sitt lag, med mindre än 5 minuter kvar av andra perioden, att komma lite närmare målmässigt. Vi får se om Djurgården kan använda den energin som den blå, röd, gula arenan skapar här. Bobo Petersson in och spelar nu mer frekvent då, sen Bergfors fick ut. Bobo Petersson som är back men har fått mer utrymme. Ja, han kan man använda lite överallt. Han kan spela som forward också, den rackaren med den skridskåken. Max
Axelsson jagar mot Moverare som tog en annan åkriktning. Reguter som jagar. Ekbom skickar till Icy. Tekning och målchans kan det vara. Bara titta på ett byte i taget för Frölunda såklart. Har fortsatt att vara rädd om sin ledning och för Djurgårdens del skapa lite läge. Kommer de där till användning ikväll? Guldhattarna. Mika Zibanejad, en av dem som hoppar in i Globen för tillfället. Djurgårdsprodukten numera New York Rangers i NHL. Skott kommer och Gustafsson har den. Ja. Om han tittar bakom sig. Släpper ingen retur där. Nej. Snabbt, bra handelsskott. Vinner Tek, målchans. Så det måste gå till. Robbans gäng måste få någon studs här nu för att riktigt komma in i matchen och hota Frölunda. Ja, den studsen är ju ett mål. Ja, det är precis det handlar om. Norell för Bjonsson Fjällby. Max Friberg är först nu på den pucken. Det är en enkel lösning och det behöver inte vara krångliga heller när man leder med 4-1. Nej, Djurgården ska aldrig tänka krångligt faktiskt. Anfallszon kan man spela lite överraskande krångligt, men för övrigt superrakt, superenkelt. Hultström före Friberg. Kommer en icing från Djurgården och då är det 3 minuter och 21 sekunder kvar. Här är en som är bäst när det verkligen gäller något. Visst, grundseriens match har ju också betydelse, men titta! Ja, nej, det är ruggiga siffror att göra i slutspelet. 13 mål, 32 matcher och han är fortfarande väldigt, väldigt ung. Så han har ju mycket att lära sig och kunna hitta rätt och göra poäng även i en grundserie och utveckla sitt spel. Det kan ju bli lite enkel i bandyspelet, men vilken potential. Testar ju att slå sig in i Washingtons lag, men lyckades inte komma hem till Djurgården istället. Och började säsongen återkomsten, Jonsson Fjällby, då var han ju faktiskt snudd på svag. Ja, nej, men åker över dit på en liten annan, tuffsar till han lite grann, kommer hem med en självbild som är lite annorlunda och det tar en stund att komma tillbaka som man sett med många spelare som har gått den vägen. Men det är klart, han har ju 15, 16, 20 år hockey kvar, de spelar i hockey länge nu, så att ja, det är bara lära sig att gå vidare. Stående, då är det lätt för Simon Hjalmarsson att stoppa den här pucken längs arm. Så missar Svensson sin passning för Guter med ganska stor marginal. Han kommer, ja, det blir ingen icing av det där. Fagemo var före alla andra. Dick Axelsson utan att få kontroll på den. Rick Chani istället vänder bort Axelsson. Fipplar in den i mitten till Patrik Karlsson som sätter fart mellan två Djurgårdsspelare. Greve. Den och Roselli Olsen. Strax 2 minuter kvar av den andra perioden som målmässigt leds av Frölunda 1-0. Det är målet av Mats Roselli Olsen efter 5:52. Det betyder 4-1. Där är vi i det här läget. Passningen går fram till Bemström. Ja, helt skott från utsidan från Djurgården här. Något skott från insidan också, men annars är det mycket trafik. Det är mycket, många Frölunda-spelare som är på rätt sida när avsluten kommer. Bemström också då, studsat upp mycket och lärar junior fortfarande, så att det är mycket erfarenhet för honom att spela på den här nivån. Ja, han gjorde ju enorm succé i grundserien, vann skytteliga med 23 mål. Många av dem i numerärt överläge, visserligen, men ändå fick göra debut i Tre Kronor och gjorde mål i första matchen i landslagsklassen också. Inspel framför kassen lite på måfå, Norell rakt på Joel Lundqvist.
sannoliken inte lätt att trycka Joel Lundqvist ur balans. Det tog Robin Morell i allt vad han kunde, men vad som han hoppade in i väg. Friberg. Mustonen. Genovay håller den på rätt sida, ner mot Lundqvist och går förbi hans klubba. Hultströms långa uppspel är touch via Brolin, så den går. Det blir ingen icing, och det blir icing till sist. Typ en touch på en Frölunda-spelare där. När det gäller Joels spelsätt, han har kanske aldrig haft skridskoåkningen, även om han har jobbat hårt med den på slutet här, så har han den här naturliga tyngden i sig, i det sätt han delar ut tacklingar och tar emot tacklingar när man... Ja, det är, vissa spelare har det verkligen i sig. Det är, vad ska jag säga? Tunga fötter på något vis på ett positivt sätt när man är svår att rubba, det har verkligen han. Det är ingen tung spelare, ingen 120 kilo som åker runt, utan en 85-90 kilo någonstans där. Som, men han får upp väldigt mycket av sina kilo. Mm. Känns som det har gått lite i stå det här, Niklas. Ja. 47,5 sekund kvar av andra perioden har ni Joel Lundqvist. Andra perioden som var Djurgårdens enorma styrka förra, alltså den gången man spelade på Globen här senast för en dryg vecka sedan, hade man en andra period som bara visslade om den när Djurgården körde här. Då förlorade man den här perioden förmodligen med 1-0. Ja, Djurgården hade varit precis tvärtom. Det har inte varit riktigt nära heller. Nej. Det har inte varit något långt byte när man har rullat runt bakom Frölunda kassen, trocklats in framför Gustafsson, utmanat honom. Utan istället på utsidan och lite sådana här alibiskott. Visst, han har pucken har studsat lite hipp som happ ibland på Johan Gustafsson, men... Ingen var det där. Nej. Skott från Ekbom, täckande spelare. Den studsar in för Lärs. Trötta ben här. Djurgårdsspelaren har varit superlänge här när man killen som var inne i Djurgården. Så att det är mjölksyra upp på rörerna på gänget här. Brodin. Han får tillbaka den av Norell. Innan 10 sekunder kvar, Bemström håller luften, Bemström får tillbaka pucken, lägger in den mot Urbom som var högst upp av Visslan Ljuder. Två perioder av den sjätte SM-finalen. 4-1 för Frölunda mot Djurgården. Och Mats Roselli Olsson och de andra i Göteborgslaget. 20 minuter från ett SM-guld. Globen i Stockholm, två perioder spelade av SM-final 6. Frölunda leder 4-1 och just nu 20 minuter från SM-guldet efter att Mats Roselli Olsen gjort den andra periodens enda mål. Får se om Djurgården då har något svar på detta här i den tredje. Annars är det Götaplatsen och ett, ska visa gungande Göteborg som väntar er, Roger, om ni kan hålla det här. Hur ska ni göra det? Göra nästa mål. Det går inte att tänka så att man ska börja försvara något man inte har, utan... Gå för nästa byte, göra nästa mål. Vi tror att Djurgården kommer trycka på väldigt, väldigt, väldigt hårt nu och det kommer öppna upp dem. Så spela disciplinerat försvarsspel och fortsätta verkligen gå på varje kontring. Ligga och mysa helt enkelt där bak och så hugga som en kobra, fattar du då? Ligga och mysa. Ah, lite hårt då, men... Ja, mysa det kommer vi inte göra, det lovar jag dig. Jag menar, ligga tryggt och lugnt i bak och försöka hålla dem utanför sig. Ja, men det har vi gjort bra tycker jag. Sen vill vi fortsätta passa pucken och verkligen gå för det offensivt och vill jag vinna den här perioden. Tack så mycket. Tack. Daniel Brodin, en av dem som... skulle kunna göra det för Djurgården. Här sitter Niklas Bergfors. Han gick ut i slutet av den andra perioden. Såg lite omtöcknad ut. Han är tillbaka. Kommer att spela, vad vi då kan tro, den tredje perioden i tröja nummer 8. Ja, det är bra för Djurgården att få tillbaka. Han såklart hade redan en tung på forwardsidan. Så det betyder en del i en tilltänkt jakt, åtminstone på tvåan här, och kunna göra match av det. Men jag gillar det Roger Röpe säger, och han är väldigt rutinerad. Går en SM-guld Champions Hockey redan i år. Jag menar, de går ju för dubbeln, vilket blir hur stort som helst. Mitt jobb att försöka få ner den här pucken, sen hur fan ni står. Har det du som puttar mig hit? Det kan ju gå fort i hockey. Det är ju en extremt snabb bollsport med många kvicka vändningar. Men Djurgården behöver ju göra ett mål tämligen omgående, kan man väl. Absolut, självklart är det så. Men jag avslutar med Roger bara där. Alltså, den samlade erfarenheten som man samlar på sig från vinster, misslyckanden och så vidare. Det är just de här tiderna, de här tillfällena som erfarenheten är så oerhört viktig. Mm.
Dick Axelsson då, som jag tycker jag har gjort ett jättebra slutspel periodvis. Periodvis också då, gjort precis tvärtom. Han har lite högre förhoppningar på han här då rent spelmässigt. Han har egentligen varit helt osynlig faktiskt. En spelare som borde kunna påverka i positiv riktning så mycket. Han drog på sig en utvisning och sen hade han ett felpass också som gav Max Friberg målet så småningom då i numerärt underläge för Frölunda. Det som betydde 1-3 och det som känns som ganska avgörande. Som läget är nu i alla fall. Här är Bergfors. Ström tar den där i loven. Garrison, Bundström, det är Roseli Olsen som är högst upp bakom de där spelarna. Och Djurgården helt plötsligt med ett väldigt taffligt passningsspel. De spelar bra här så stänger mitt zon ordentligt här för jag lundar i första läget. Din chans centralt i banan. Tom Nilssons uppspel i hopslag i mitten. Patrik Karlsson får inte ta på pucken, då tre med Bemström istället. Bemströms in i banan. Lägg ut den. Jonsson Fjällby före Ekbom. Patrik Karlsson sedan kommer undan. Tacklingen till 50% i alla fall från Norell. Moverare lyfter högt och långt mot en offside-åkande Ryan Lash. Ja, på Djurgården med backarna i flera lägen här. Robin Norell spelar väldigt offensivt. Ryan Lash som ligger lite grann och tjuvar bakom Djurgårdsbackarna i det här läget. Mentalt inte tänka försvara, mentalt tänka gå fram och göra femman för Frölunda och skapa liksom naturlig press. Jag tycker man var jätteduktig här i Djurgårdens zon. Du sa att Djurgården lite problem med passningsspelet, absolut. Men också för att Frölunda spelade jättetajt bra försvarsspel. Ja. Första pressade ut, fiskkroken och så vidare. Ulbom, som har kraften när han sätter fart. Pucken in framför kassen, Gustafsson har inte pucken. Nu är det avblåst i alla fall. Ja, lite tryck in från Djurgården här. Frölunda försöker ligga på rätt sida och trycka ut Djurgårdsspelaren. Hoppas att det far. Hockey är inte riktigt blockerad i första läget där. Då man ser inte det blåser lite tidigt. Han tror. Och så är det full fight där. Greve kliver upp och trycker lite grann på rutinerade Stålberg. I andra perioden då blåste de ju aldrig i de där situationerna. Nu blåste de för tidigt. Det är verkligen inte lätt att hitta rätt nivå. Men den lilla puckhusdängen, den kan försvinna rätt rejält också. Ja, Elvin Greve, 18-åring som var med och vann U18-guld för Sverige den gångna helgen i den dramatiska finalen. Slutspelsdebutant ikväll i med den här matchen. Ja, det är häftigt tycker jag. Spelade väldigt bra turnering. Vi pratade med Fyra Skalter som var uppe så att Sverige gjorde många bra matcher. Sen på mot Ryssland och tydligen grym jag hörde. Så att det där bygger ju självförtroende för den här årsgruppen. Sen är det häftigt att se också vad kameran som utsåg här. Det är häftigt att se också vad som produceras ute i landet. Frölunda hade väl fyra med och Djurgården hade ett gäng också med. Mm. Vad som produceras i småklubbarna i Nacka, i Väsby, i Arlanda Wings med flera och samma saker runt Göteborgsregionen. Så att det finns hopp i svensk hockey. Jag kollar båset, grabbar, här nere. Ja. Jag kollar båset, givetvis. Vad händer? Ja, vad händer? Det är ju bara en sak som gäller. Nu pratar jag för Djurgårdens del. Om det ska bli en match av det här, det är att det ska blixtra till någonting. Och det är nästa mål för Djurgården. Ja. Då kommer det hända massor där nere, det är helt övertygad om. Och samtidigt då, Frölunda. Ja, men de går kanske inte för nästa mål, men de vill ju hålla spelet uppe. Samtidigt, vad händer med dem om Djurgården får nästa och hela den här byggnaden exploderar? Sista period. Med, ja, allt i insats. Axelsson. Getaway. Axelsson med god räckvidd. Getaway ger sig inte. Axelsson fortfarande. Axelsson mot Getaway hela tiden. Axelsson håller undan. En kull där. Ingen utvisning får han med sig. Sebastian Strandberg istället försöker komma in framför kassen. Lägger den in mot Gustafsson som flyr undan längs isen. Här är Dick Axelsson igen.
När backenpassen går högt upp på Max Friberg som får pucken i offensiv åkriktning nu för Fagemo som har ett vaskott. Reideborn har en jätteproblem att få tag på den här pucken. Lilja finns i mitten och det läste Ryan Lash. Morell, det är touch på Brodin. Gorn är före, trycks undan av Brodin. Men Frölunda kan ändå spela sig ur Djurgårdspressen. Det blir någonting här för Fagemo. Fagemo, Reideborn täcker och returen. Reideborn själv slår under. Ja, och så går Grönberg, coachen Frölunda sa. Reideborn går framåt, kommer skapa läge. Viktor Ekholm. Hins upp av betydligt kvickare i åkningen. I den sekvensen i alla fall Emil Bemström. Här kommer Bemström. Ja, försöker lägga på mål där. En linje som driver på mål men tar på skaftet. Fagemo hoppar in från båset. Ding! Oj vad trevligt, jag är pigg och fräsch. Kommer in bakom, trötta Djurgårdspackar. Får ett bra läge. Han hade ett jättefint skott också precis innan. Så två rör lägen för Fagemo i samma byte. Robin Norell som lyfter klubban. Precis när han skulle hänga dit femma. Ja. Gustav som knästående styr undan den. Läget från Urbom. Marcus Davidsson. Som fjällde nog den inte. Med Hultström. Davidsson. Möter Prins som domar tacklingen. Guter istället Jonsson Fjällberg framför kassen. Nära på klubbladet på pucken. Den går till Hultström. Djurgården försöker vända spelet. Måste man åka och byta också. De som missar sin passning. Vi ser att 4 minuter av tredje perioden. 4-1 för Frölunda. Just nu svensk mästare för 50 gånger. Fram. Han skulle driva in mot Gustafsson. Det är Valle Walterholm. Undan Gorm. Och Pontus Westerholm. Han är helt ensam. Och en rising till Norrgården. Och han är 4-48. Lördag 4:10, allsvensk fotboll, Sirius IFK Göteborg. Det är Simon Fotboll som gäller. Ja, lite liv i matcherna då. Mycket bättre spel än i andra perioden där det var mycket havs. Här sätter båda lagen ett antal fina passningar på blad och tempot drivs upp lite grann. Ja, Frölunda kommer ju att få sina möjligheter. Ja, men så är det. Lundqvist tappar balansen, fäller en av innedomarna. Morell. Moverar, lägger in den. Gustafsson trycks in i kassen, Tom Nilsson ett skott. Och Johan Gustafsson, han är fortfarande inne i sitt eget mål. Ja. Han är Jakob Lilja är det som är där. Ja. Det blir knapp på Lilja som är på väg in och tappar balansen och åker in i Johan Gustafsson. Båda tar det. Tar det väldigt lugnt. Robin Orell gör det bra tycker jag. Hoppar med i anfallet och så kommer den lilla chippen in. Gustafsson fokuserar på den tidigare så är det Joel och Lilja som har krokat i varandra. Båda ramlar. Ett bavlingklot rätt in i Gustafsson här. Bom. Tycker faktiskt att det är bra här Niklas. Joel går ihop. Bägge ramlar. Jag gillar att Lilja drar bort sina skridskoskenor. Ja. Ser vi det? Han viker undan skridskoskenorna. Han går inte in med skridskoskenorna mot målvakt utan han viker bort dem. Det är respekt mot målvakten. Och inte sprattlar och has utan lite stabil. Bara lugn och fin bara och sen drar bort skridskoskenorna. Jajamän. Men Djurgården fortsätter också med det här att droppa in passningar. Är det en som har gjort sitt ikväll? Ja. Kameran. Kameran har gjort sitt. Ja.
klara oss utan. Va? Nej, va? Förmodligen. Vem vet? Axelsson lyfter in den där pucken, en studsar. Där är Bergfors och Gustafsson såg ut att ha kontroll på pucken tidigt. Sen blev det lite farligare kanske än vad det behövde bli. Nytt nedle kommer och Gustafsson sprattlar till, styr undan pucken. Tycker jag hård påstår att han ser lite darrig ut, Johan Gustafsson. Han spelar ett spel han inte fångar utan stöter bort puckar både med bröstet tycker jag och med... och stöten framförallt här. Det är lite ovanligt att man inte fångar puckarna. Hade så i andra. Suset höjs när Axel Jonsson Fjällby sätter fart. Bemström som ju har ett väldigt bra skott. Där kommer det! Och då har Djurgården gjort på mål. Wow. Vilken bosta. Minuter, tre sekunder in i tredje perioden. Det är 2-4 i den sjätte finalen. Emil Bemström. Ja, han tillsammans med Samuel Fagemo, de här två unga spelarna, har ju enorma handledsskott. Hoppar och studsar och tar pucken lite grann. Får komma in där, hoppa förbi sin spelare. Så är det trafik på mål. Och skottet går, och precis när skottet går så ser han Johan Gustafsson inte. Och det kan vara en liten touch på någon också så där pucken ändrar kanske iväg. Den där knäppar iväg. Kunde nästan ta på Frölundas knän och liknande som studsar. Men för Djurgårds del så behöver bränsle. Ja, nu rackas boys. Nu är det precis det målet som Djurgården behövde. Nu ska vi se vad som händer där. Nästkommande byten. Framförallt fyra första byten direkt efter mål. Ja. Djurgården hade ju en 1-2 inne där och hade lite energi. Då släppte man inget mål i sitt eget numerära överläge och dödade sig själv lite grann. Vi får se här hur man kan använda energin här. Grönlund kan inte hålla kvar den i offensiv zon. Lundqvist med akkuratess. Den går ut lika fort som den kom in. Lilja skickar den in i offensiv zon. Grönlund kan stoppa. Men det gäller för Frölunda såklart att behålla lugnet, Niklas. Att inte förivra sig vid tvåmålsledning. Djurgården ska ju egentligen bara fortsätta. Precis. Han har inte med sig pucken. Tom Nilsson stoppat på sin väg fram. Ja, man använder Virtanen en sväng här med Brodin och Lilja. Morell. Ner på djupet, Moverare först på den pucken, möter Dick Axelsson. Där är Bergfors också. Moverare för Sigalet, Stålberg skickar iväg pucken. Westerholm ska åka på den. Jesper Pettersson är där, Pettersson omkull. Westerholm. Kommer inte loss med puck. Nu går in i ett byte. Pettersson står i passning mot det egna båset. Det fanns ingen kompis som var redo. Bergfors. Lyfter den för Jonsson Fjällby. Genomway före klubba som ligger där. Och det höll på att bli oroligt där framför Johan Gustafsson. Ja, de lyfter de här studsande, jobbiga puckarna på försvarande backarna. Här är det senaste målet i matchen, Emil Bemströms 2-4. Ja, flyttar pucken i sidled, skjuter på samma sida som han kommer ifrån. Gör det jättesvårt för Johan Gustafsson. Titta också, han liksom knuffar till. Johan är väl på pucken lite grann. Här är ett härligt mål. Skönt att få se de här framtidsspelarna göra de här baljerna. Jag skulle vilja se Bemström ganska många byten nu härnäst. Jag tycker han ser, han höll på att flytta målburen där också nu när han kommer in. Ja. Kul att se honom och kanske ut på en kant i någon annan kedja också. Vi får se då hur de matchar. Ja, men titta hur de spelar nu här. Nu spelar de hur de känner och Mikael Håkansson, forwardstränaren, känner det vässast just för tillfället. Bemström, Guter, Jonsson, Fjällby, Hultström spelar en svår passning som ändå går fram. Garrison ner mot Bemström. Har Lundqvist klubba i armhålan, Guter. Hultström knäpper iväg det skottet på täckande Max Friberg. Mostonen är först ner till den, före Jonsson Fjällby. Hultström kommer att jagas av Max Friberg. Garrison tar pucken. Offside och Mattias Guter. Ja.
11.50 kvar. Som Johan Thomberg sa där också, fyra byten efter ett mål. För Frölundas del får Djurgården lugna ner sig och Djurgården vill ha framåt och fortsätta skapa energi. Titta lite grann på Frölundas backar. Hur de har kontrollerat hela tiden nu att ingen djurgårdare får vara på fel sida om dem. Frölundas backar backar lite mer nu. Back spelar back. Jesper Pettersson lyfter högt undan med handen av Ekbom. Ekbom får en ny möjlighet, använder klubban den här gången. Pekar till Aysen. Urbom blir arg där borta. Tekarna in det här. Det är Virtanen. Nej, de byter hela kedjan. Här har vi den situationen. Jag vet inte riktigt varför Urbom Björn på dagen var där. Nej. Trycker upp honom och tappar balansen och så blir det ingen större grej. Ekbom. Fagemo dör ju så fort han får kontakt med honom. Linus Ödlund mycket tydlig till Viktor Ekbom. Strandberg ska teka för Djurgården. Hjalmarsson vann den. Här kommer Hjalmarsson. Rätt hackigt för tillfället. Det är många avblåsningar. Det blir inget flow i spelet. Nej, Frölunda vill spela jätteenkelt. Jag tror det här passar Frölunda. Bryta av. Aj. Snacka om att Djurgården vill ha fart i det här. Eller? Pumpa, pumpa, pumpa. Frölunda bryter av. Så fort du bryter av och får en tekning har det fem spelare på rätt sida hela tiden. Så att det är den här korta, korta, korta spelfrekvensen. Då kan man samla ihop sig, samla ihop sig, samla ihop sig. Reideborn för Norell. Bergfors skarvar den vidare för Sebastian Strandberg som kommer i tvungen på målsikt av oss. Han har med sig Dick Axelsson. Strandberg gör så där istället och det kommer en retur. Som styrs undan av Johan Gustafsson. Känns farligt att puckarna kommer ner på Johan faktiskt. Det är känslan som finns just nu. Vad händer åt det här hållet? Patrik Karlsson kan lägga in i mitten för Sigalett! Där uppe på han. Och då finns det ingen back inne på hans sida. När Robin Norell som är väldigt delaktig offensivt. Marcus Davidsson ner mot Bergfors. Greve. Gräver loss den. Kommer han förbi Sigalett och gör han. Albin Greve hittar han på spelaren inne framför kassen. Och det är nära att Norell kan raka in pucken. Marcus Davidsson upp i backläge. Pettersson. Greve. Davidsson. In med den. Gustafsson styr undan. Gormley når den inte. Norell är här. Norell gör några jättebyten nu. Robin Norell håller undan för Roselli Olsen. Välder bort Roselli Olsen. Försöker trä in pucken framför kassen. Norrmannen Roselli Olsen får han undan pucken. Det är Max Friberg. Så kommer Greve och trycker till Friberg som inte går på pucken. Och Jesper Pettersson kan vinna den igen. Strax 10 minuter kvar av tredje perioden. 4-2 Frölunda. Ja, bra byte av Djurgården. Bra byte av Greve tycker jag som inte bara åkte in och jobbade utan spelade det jättefint. Det visar att han har väldigt mycket hockey i sig här. Brodin fick inte fram pucken till Garrison. Farlig passning som Virtanen uppsatt och spelar in den i mitten för Brodin. Brodin backen skatter i styrning och Lille och Gustafsson har den. Jag har ingen aning om att han var rädda den där Gustafsson. Inte en aning. Inte en aning. Och lite mera hopp i Djurgården tack vare Emil Bemströms reduceringsmål. Och här har vi Emils pappa Jörgen. Hur är det att sitta här? Ja, det känns bra när han får göra mål, absolut. Det var jättekul för han. Hur är din puls just nu att följa den här dramat? Ja, jag känner nog lite nu. Det har varit lite mer puls nu när det var tvåan här. Men jag hoppas att de kan få in trean här ganska så snart. Så det blir en rolig avslutning på den här matchen. Du är van att se Emil göra mål och se han spela de stora matcherna. Hur stolt blir man när han gör mål i en final i den här inramningen? Ja, det är klart man blir stolt. Man har ju följt han hela vägen liksom. Och att han får vara med om sån här publik här på hemmaplan. De här matcherna, det är bara fantastiskt det. De har visat att de har en stark karaktär i Djurgården. Kan de vända det här? 9.44 kvar. Ja, det finns fullt möjligt. Det gäller bara att få in en ganska fort här så kan man få med publiken. Så kan vi få in en, kanske en förlängning. Tack så mycket. Tack.
Globen i Stockholm, sjätte SM-finalen mellan Frölunda och Djurgården. 4-2 ledning för Frölunda, men Djurgården kommer närmare. Här är senaste chansen för stockholmarna. Jakob Lilja framför Johan Gustafsson med den där styrningen. Bemström in i mitten. Jonsson Fjällby prövar att nypa till. Garrison för Bemström. Stopp på Pontus Wester om den riktningen i alla fall undan sedan Friberg. Simon Hjalmarsson, men har inte pucken med sig. Och stumma ben, det var ju den åkningen på Hultström. Det kommer en icing från Frölunda. Ja, icing är bra lägen. Den på Granberg hade stått där och känt samma sak, att den hade man kunnat spela på, definitivt. Ja, pucken hade ju knappt fart så att den Nej. Skulle hinna över förlängda målningen. Det är offensiv tekning för Djurgården med Petri Virtanen mot Simon Hjalmarsson. Jättebra tekning. Rodin in istället då. Det är helt annat för Hjalmarsson. Jag tar högerskytt och sen för vänsterskytt. Det är lika bra den gången också för Hjalmarsson. Pucken in framför kassen, är det Lilja. Jag hugger på den. Ganaway istället. Pettersson får inte ta på den. Det blir Fagemo istället. Tar med sig Simon Hjalmarsson. Samspelande om Fagemo. För Hjalmarsson och då är Jesper Pettersson i vägen. Ryan Lash åker på en ruggepropp här av Brodin. Lilja. Och så kommer ett avslut här som Gustafsson inte har koll på. Men han räddar det i alla fall. Och det är det viktigaste för Brodin. Ja. Weising kommer från göteborgarna. Den är klockren. 8-28 kvar. Och Djurgården trycker på mer och mer nu. Ett jättebra handelsskott av Lilja som är ett skott från sidan där det inte är Lilja utan ett annat, en annan spelare skjuter den faktiskt på axeln på Gustafsson. Och tidigare där bytet så delar alltså Brodin ut en jättepropp på Lärs. Ska se hur han kommer där. Ja, han är uppe på benen, säger Bosse. Frölunda som slog icing får inte byta de spelare som var inne när man gjorde det. Och tar en väldigt tid på sig att byta ut spelare. Retrek Chani var inne, men han ska inte vara inne på isen utan går ut. Hjalmarsson får teka igen, det är tredje teka. Han är trött. Han är trött, Hjalmarsson, ja. Hultström gör så här, han har gjort några mål från det här läget. Hultström kommer långt bakom kassen. Ny Gretzky position, spelar i backläge. Här är Sebastian Strandberg. Strandberg med det där skottet på täckande Samuel Fagemo. Ett litet blad Fagemo, det kan jag säga. Det var ett viktigt, en viktig skotttäckning. Hultström flippar loss den för Jonsson Fjällby som sätter fart. Aviga dragningar för Jonsson Fjällby. Tappar kontrollen av pucken. Är det Strandberg? Grönlund. Den går ner på djupet för Bergfors. Bergfors. Bergfors! Skjuter över i det läget. Och pucken ur spel. Ja. Bergfors kommer in med högerfattad. Perfekt läge. En liten skrin som domarna släppte igenom från Jonsson Fjällby i vänsterhörnet där nere som gjorde att Bergfors fick det här samarbetet med den typen av hockey man fick spela för ett antal år sedan. Och Bergfors har varit pigg här faktiskt i tredje perioden. Ja. Lite ny omgivning, lite hit och dit. Man Djurgården spelar på kort om gubbar här. Studsande puck. Mustonen som är en väldigt rask iskåkare som har nära att nå den. Lundqvist. Och så kan du släppa pucken. Måste de skicka tillbaka den på djupet. Morell tar hjälp av Tom Nilsson. Som Fjällby missar sin crosspassning. Har många sådana bra puckbrytningar från Frölunda här i tredje perioden när man har kommit in och tagit ner den med både skaft och klubba och handskar. Jesper Pettersson lyfter högt.
Rising. Här är en kille som har kommit på spel varje match, hela slutspel, hela säsongen egentligen, Daniel Brodin. En klack som är nöjda så här långt, är säkert väldigt nervösa. Ja. 6.43 kvar och tredje perioden. Skickar iväg den och åker över isen för att byta. Samtidigt som Anders Grönlund sveper iväg den där crosspassningen till Ryan Lash. Valle Valtan till jakt efter pucken från en spelare som tar sig för ansiktet i den här kampen. Roselli Olsen för moverare. Mer tydlig icing är svår att hitta. Viktor Ekbom som sätter upp handen i ansiktet där, åker in framför, ska stänga åkvägen, åker in där, då kommer klubban upp på hakan, så det är definitivt en hög klubba. Men det är ingen skada själv. Kanske om han känner en gång till så blir det en droppe blod kanske. Han la sig inte ner i alla fall. Nej, det gjorde han inte, det ska han kräva. Bena försvann inte. Norell, Ekbom stoppar. Samma gör Dick Axelsson, håller kvar med en liten marginal i sitt felpass som Ryan Lash kan rensa undan. Chansar lite där Sebastian Strandberg och drar det lite grann mitt i banan och hoppas på det bästa. Och så måste de kanske Djurgården spela lite grann och pucken ska studsa lite rätt för dem här. Strandberg här, Bergfors. Hultström. Kenaway spelar med handen. Strandberg tar den, lägger ner den för styrning. Bergfors nära att han fick klubban på den. Bergfors lägger in mot kasten. Där är Axelsson och där är Strandberg och läggs undan. Gör pucken av retraction. Tycker ändå, även om Djurgården trummar på här lite grann, så finns det ändå ett lugn tycker jag i Frölunda-spelarna. Där man, trots att man hamnar lite fel ibland, spelar smart, kommunicerar med varandra och allt som oftast får ut pucken på ett ganska enkelt sätt. Som Fjällby, den brytningen kommer från Joel Lundqvist. Vad hittar han på vänstersidan? I mitten Mustonen. Väljer att spela bakom kassen, hålla pucken så långt från egen zon som möjligt. Så långt från Djurgårds kontring som det bara går. Ja, döda de tid här Frölunda. Spelar man långa passningar där framöver. Det är mindre än 5 minuter kvar av den tredje perioden. Jesper får den för Garrison. Sigaletter håller kvar den. Garrison får en ny möjlighet. Lugnar ner det hela då till Jesper Pettersson. Det börjar bli bråttom nu. Ja, mycket bråttom. Hör Djurgården. Oj, vad trött han är. Garrison orkar inte komma upp. Han måste klara av banan nummer 7 i Djurgården. Guter får fram passningen för Lilja som åker in i Ståleberg. Moverare före Virtanen. Det är Ekbom. Brodin försöker komma åt pucken. Den går så småningom till moverare. Det blir en mot två här. En mot fyra till och med innan det är färdigt för Jakob Petersson. Brodin. Rasar. Ja, Brodin gör en dragning precis på blå linjen. 3.44 kvar. Är det för tidigt, Niklas, att börja plocka fram medaljerna? Nej, det måste man nog göra. Måste plocka fram det där. Gabor på förbundet har gjort det några gånger, både bucklan och medaljerna. De vill bara plocka ihop igenom Djurgården vänder här, men de måste ändå vara framme nu. Är det läge att börja fundera på att ta keepern? Man funderar kanske mer, när ska man göra det? Ja, det är inte långt borta. Om en halv minut kanske, 3 minuter kvar måste man ha för att sikta på 2 mål, Johan. Ja, så är det. Reideborn sneglar mot båset. Han sneglar, han vill ha kontakt med båset. Det är Strandberg. Gustafsson har blockerat den. Riktiga hetsen in mot målen. Riktiga trycket in mot målen. Spelare framför som hugger och slår har inte Djurgården haft. Jag tycker Djurgården ändå gör en bra push här i tredje perioden. Och lyfter upp sitt spel och får det 2-4 målen. Men det riktiga trycket in mot Johan Gustafsson. Inte, inte... Nej. Jag tror att de har försvarat sig
otroligt bra. Reideborn tittar hela tiden åt sitt vänster. Är bort mot Robert Olsson. Det är 3:22 kvar. Djurgården har tagit sin timeout, så den kan man inte utnyttja. Nej, det här är ett bra läge de har just nu faktiskt att dra keepen. Ja. Jag vet inte hur många tecken i alla fall som till man får. Femström ska utföra den här. Tove Lundqvist. Donny eller Lilja. Donny först ner. Tekar till icing. Kommer en ny tekning i offensiv som är 3:13 kvar. Reideborn fortsätter att egentligen tokstirra mot Robert Olsson och Mikael Håkansson. Ja. Men de tittar inte på honom. Han kan ju ta sig en bit ut, alltså Adam där, Johansson som målvakt. Men Robert har garanterat snacka ihop sig med Musse och med Nyman, alltså de andra coacherna. Vi tar Reideborn 2:30 eller någonting, eller när vi får kontroll på pucken anpassning, eller någonting, de har en plan. Hultström träffar Brodin. Lilja. In i mitten bara, där är Bemström. Det är ingen som har riktigt kontroll på pucken. Hultström. Gormley. Joel Lundqvist har med sig Max Friberg. Friberg i friläge och Friberg i mål för Frölunda som kommer att bli svensk mästare i ishockey 2018-2019. 5-2 med 2:49 kvar. Max Friberg med sitt andra för kvällen. Ja, mitt i allt det här så är det såklart jätteroligt att Max Friberg får mål. Han har varit mycket duktig i hela slutspelet och framförallt i finalspelet kan jag tycka. Djurgården står upp med backarna så det blir en 2-mot-1 situation. Man har inte så mycket att välja på så det här läget är nästan dömt att dyka upp. Och där förbannar sig nog, tror jag, Robert Olsson att han inte tog keepen. Två tekningar anfallszon, plockar inte målvakten. Och nu är det för sent helt enkelt. Hatten av för Frölunda. Verkligen. Enorm hatten av för Frölunda, vad de har fått ihop det. Och enorm, tror jag, erfarenheten från i fjol. Uttåget i kvartsfinal, byggde om laget på ett annat sätt. Större, starkare. Ja. Man åkte ut mot Malmö redan i kvartsfinal, då förra säsongen. Ja. Malmö som var mycket tyngre, det var väl det som Frölunda förlorade på egentligen. Ja. Man hade skickligheten, men inte tyngden. Nej, man sköt och sköt och sköt och sköt. Man pratar om någonting som heter Corsi, det vill säga antal skott mot mål. Skottförsök mot mål, jättesnyggt mål där såklart. Ja. Han hade en enorm Corsi och det struntade såklart Peter Andersson och grabbarna i Malmö. De ville bara vinna matchen, men kom inte riktigt åt dem. Tyckte Malmö på något sätt sakta men säkert åt upp dem. Men då har man åtgärdat i år. Så ruggig respekt för det Roger Rönnberg och hans mannar Fredrik Sjöström, sportchefen, har gjort. Plocka in en sån som David Prins och en sån som Viktor Ekbom. En sån som Jakob Moverar, en sån som Anders Grönlund. Stora backar, men som ändå kan spela pucken. Men kanske tidigare säsonger har Frölunda mer byggt sitt på spelskickliga backar i första hand. Nu sticker Adam Reideborn i 2-5. Det är svårt att göra mål på Frölunda och offensivt så har man breddat, kan jag tycka, lite grann truppen. Det är fyra kedjor, Niklas. När inte ettan eller tvåan funkar, ja, då är det trean. Och är det inte trean, då är det fyran. Och är det inte den, så är det tvåan. Vi har avvaktande utvisning här också för en Frölunda-spelare. Ja, en hakning här. Nej, men det är helt rätt. Två målvakter som kan spela. Jag vet att Gustafsson har varit lite ifrågasatt, men det är en vinnarkipper. Ja, Mattsson kom in och fått tag i steg. Det är en målvakt som har varit med en stund. Det är ingen junior, utan utvecklas under Kristoffer Martin, målvaktstränarens ansvar. Flera spelare tar steg hela tiden. Med Tobansson som Max Friberg som har utvecklats till en, på den här sidan, en landslagsspelare kan jag tycka. Och sen har de spets. Ja. Och spets till powerplay, vilket är den stora skillnaden här. Sen får man ju tycka att Djurgården har haft lite otur med lite skador och grejer, men Frölunda, det är klart bästa laget och var ju favoriter inför finalen också. Ja, definitivt. Frölunda har alltså i det här slutspelet eliminerat Malmö 4-1, ja. Tämligen enkelt. Ja. Serie 2an Luleå, 4-1 i matcher där också. Mm. Och här blir det då 4-2 i finalen. Så man kan snacka om studsar hit och in. Det här är ju det överlägset bästa laget när det har behövts. Extremt värdiga vinnare tycker jag. De har klarat av att spela mot olika typer av motstånd hela tiden och gjort det bra. Man har backsidan som du räknar upp, så kanske uppspelsfasen, första passet kanske inte alltid är det bästa, men då tar man in det på andra delar istället. Ja, du har ju spelande backar som Shea Genovey till exempel. Absolut. Sigale, kanske den allra bästa backen i det tre, i alla fall i hela ligan. Nej, de har satt upp ett väldigt bra lag och just för att vinna
både SM-guld och Champions Hockey League samma säsong. Jag har Patrik Karlsson som målen här i målet. Det är ju, det tycker jag är superstort. Ja. Det är bara... ja, det är bara att gratulera. Ja, sen byggde man ju upp också sedan en förlust mot Djurgården i SHL-grundserien den 26 januari. En radda med hemmaseger. Man är omöjlig att besegra i Göteborg, i Skandinavium och i Frölundaborg. Och det är klart, har man den tryggheten så, och dessutom kan vinna på bortaplan som man nu har lyckats göra också. Kommer Max Friberg med ett hattrick ikväll? Nej, han spelar för Roselle Olsen som då får göra sitt andra för 6-2 Frölunda. Ja, är det där? Och vi är väldigt glada för 6-2. Nu hade jag ändå, Max Friberg, hade man inte velat göra hattrick i en final ändå? Ja, det hade man nog kanske. Tryckt, men det kanske säger en hel del om Max Friberg faktiskt. Ja. Nej, jättegrattis till hela organisationen Frölunda. Väldigt reko och rejäla tycker jag också på sidan om. Inget krafs, inget krusiduller. Sportchef är Christian Lärstale som har spelat hockey på hög nivå själv. Kan de här grejerna. Fredrik Sjöström känner vi igen också som NHL-kill och så vidare. Så att rakt igenom bra. Per Edlund, fystränaren. Han var där sen Hedenhös var också en bra spelare själv. Så att en gedigen organisation. Stefan Larsson på marknadssidan. Det finns mycket bra hockey i hela föreningen. Och sen en rejäl styrning. Roger Rönnberg som kliver fram som en vinnare igen. Tillsammans med Johan Lundskog som har varit med några säsonger och den nya Kristoffer Näslund som hoppar in i tränartrojkan inför den här säsongen. Han har kört så Roger, han är kvar själv och så byter man assisterande. Ja. Mindre minuter kvar av den här SHL-säsongen. Ja, Djurgården ja. Vad säger du Niklas om Djurgården som blev fyra? Grundserien spelade ihop 86 poäng i slutspelet, 4-2 mot Skellefteå och 4-3 i en rysare mot Färjestad i semi. Extremt höga toppar, men också väldigt låga dalar i periodvis. Därför är det jätteimponerande att man tyckte man hade problem mot Skellefteå faktiskt. Och hade Skellefteå skött sina kort lite bättre och några spelare till hade varit med på vågen i Skellefteå. Så då hade Djurgården kanske redan åkt ut där, men man höjde sig när man väl behövde det. Och sen tycker jag man är... ja, vad förlorade man? 5-1, 8-2 mot Färjestad i match 5 och match 6 och ändå kan vinna match 7. Så att Djurgården har vunnit rätt grejer och gjort det bra. Men svensk mästare för femte gången i föreningens historia är Frölunda. Det blir 4-2 i finalserien. Det är 6-2 i den här sjätte SM-finalen. 1965, 2003, 2005, 2016 och nu även 2019 är göteborgarna bäst i landet. Vi ska ta en paus i TV12, men sitt kvar, vi kommer strax tillbaka. Vi fortsätter utan avbrott på Simon. Och stor glädje, såklart. Det ligger klubben, hjälmar, handskar och allt möjligt i Frölundas defensiva zon och massor av spelare av alla kramas om och det är stort puss och kramkalas också i båset hos Roger Rönnberg och de övriga när Frölunda alltså tar SM-guld nummer 5 i föreningens historia. Johan Gustafsson var den målvakt som avslutade, Johan Mattsson den som startade, han blev ju skadad och kunde inte vara med i slutet i finalserien. Nu ska det få guldröster också då. Roger Rönnberg, ett stort grattis. Ja, tack så mycket. Berätta, ta oss in i skallen och kroppen. Hur känns det? Ja, jag är helt slut. Det är en tomhet så här precis när man har vunnit. Och får börja med att tacka Djurgården och Djurgårdens fans som har bjudit på en fantastisk inramning. Så jag tror det är svårt att hitta motstycke. Det finns en arena som kan slå det här och det är Skandinavien. Om vi tittar på den här matchen, vad gör idag? Att ni tar den första borta segern i finalserien, vad gör att ni lyckas vinna här? Ja, men jag tycker vi spelar ett väldigt bra försvarsspel. Jag tror det är nyckeln. Djurgården har mycket puck. Jag tycker vi är lite fega utan puck. Men vi klarar av att försvara oss och vi är väldigt effektiva när vi får lägena. När känner du då att okay, det är guld på gången? Men ni hade en andra halvan här, eller efter det, CHL-guldet egentligen. Men ni nästan var oslagbara. Nej, när Rosseli satte sista spiken i kistan, den här femman, då
Jag tänkte mer under säsongen när jag kände att okej, nu har vi kraft igen. Jag säger det igen, när Rossel satte femman. Man måste vara ödmjuk i den här branschen. Det har varit jämnaste säsongen, tror jag, i historien i SHL. Och att vinna en sån säsong, då är det små marginaler. Tack så mycket. Tack. Grattis. Fjärde SM-guldet, vad säger man? Ja, det är magiskt. Det är så mycket jobb bakom och slit och stå här igen och i Globen. Det är lite häftigt också på sätt och vis. Alla tillresta fans, så att det är underbart. Och vad betyder det här för dig personligen? Det är därför jag håller på, för att vinna. Och med en sån här stund och njuta av det vi har skapat tillsammans som grupp, som lag, förening. Alla har gjort ett sånt jävla jobb från materialare till läkare till sportchefer, alla. Från förra årets besvikelse där vi verkligen kände att det här var inte nöjda med att steppa upp som vi gör i år. Det är sjukt skönt. Ja, nästan alla pratar om gruppen i det här Frölunda. Hur speciellt är det här laget? Vi sa det innan säsongen. Vi är ett hårt jobbande lag med Ryan Lash i spetsen. Han är vår spjutspets och resten är ett jävla krigargäng rent ut sagt. Sen har vi fyllt på med bra spelare under säsongen. Där sportcheferna Freddan och Björn har gjort ett himla bra jobb. Så att sjukt skön känsla. Och få vara lagkapten och leda det här laget, hur stort är det för dig? Ja, men det är obeskrivligt. Som jag sa, liksom, att få vara med och vinna såna här titlar och representera Frölunda, mitt lag, verkligen från barnsben, det är magiskt. Vad betyder Frölunda för dig? Ja, efter familjen så är det allt. Det slutgiltiga beviset på att Frölunda är svensk mästare i ishockey kommer här. Götaplatsen i Göteborg kommer att ha rätt gott om besökare imorgon eftermiddag. Jag vet inte om Frölunda har bokat in, men imorgon det lär det väl bli någonting. Senast Frölunda vann 2016, säger uppgifter att det var 40 000 människor där för att hylla dem. Ja, det blir säkert lika mycket, lite väderberoende såklart, men de har ju... Vi ska till Götaplatsen, har ju varit en slogan hela, i stort sett hela säsongen, och framförallt här i slutspel, och nu är de där snart.